Vi bara säga välkomna hit och skål. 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 Så vad gör de? Det är inte speciellt. Varför? Det är bara så. Är du trött bara? Men varför speciellt? Det är klart du ska vila lite. Så att du mår bättre. Men vi tyckte att vi såg en skugga. Men var inte löjlig. Det finns inga skuggor här. Det var ingenting.